Om vi tittar här så kan vi använda konjugatregeln. Och konjugatregeln säger följande. A i kvadrat, x upp till 2 då, minus b i kvadrat, 3 gånger 3 är 9. B-uppgiften kan vi också använda konjugatregeln. A i kvadrat blir ju 2x i kvadrat, det blir 4x i kvadrat. Minus 1 i kvadrat är 1. Nästa uppgift också konjugatregeln. Det var a i kvadrat minus b i kvadrat. Då blir det x i kvadrat minus, och sen så har vi det här, en halv i kvadrat. Och det blir lika med 1 genom 4. Så här blir det då. Och detta är lika med 1. Det är bra att känna till potensreglerna, så kolla på det om du är osäker kring det. Nu har vi nästa med konjugatregeln här. Nu är det roten ur. Och då är det så här, det ska ju vara a i kvadrat. 4 gånger 4 är 16. X gånger x är x upp till 2. Så har vi nästa, vi ska ha ett minustecken. Så ska vi ha den här roten ur 3 kvadrat. Roten ur 3 kvadrat blir 3. Alltså roten ur och upphöjt till tar ut varandra. Om man inte vet att roten ur och upphöjt till tar ut varandra, så kan man fram det genom den här regeln. Då, roten ur 3 gånger roten ur 3 är lika med roten ur 3 gånger 3, och det är 9. Roten ur 9 är lika med 3. Sen kan man också få fram det genom den här. Roten ur är lika med upphöjt till en halv. Och då har vi det här att vi ska, om vi tar multiplicera det här, så lägger vi ihop, vi adderar här uppe. En halv plus en halv blir en hel. Detta blir 3. Men det lättaste kan jag säga är att känna till att om vi har roten ur och sen så har vi upphöjt, så försvinner roten ur och upphöjt till. Det kanske är det lättaste. Man kan få fram det på de här sätten också. Nu blir det första kvadreringsregeln och andra kvadreringsregeln. 2x plus 1 i kvadrat. Det blir första kvadreringsregeln. Ja, då ser vi här. 2x ska vara i kvadrat. Det blir 4x upp till 2. Alltså 2 gånger 2 är 4. X gånger x är x i kvadrat. Sen har vi ett plustecken. Sen så var det a gånger b gånger 2. Då är det 2x gånger 1, det är 2x. Och sen gånger 2, det blir 4x. Och slutligen har vi ett plustecken. Sen så har vi b i kvadrat. 1 gånger 1 är 1. Och vid b-uppgiften, då har vi andra kvadreringsregeln. Då är det ett minustecken här, annars är det exakt samma. Det är bara det detta som skiftar. X i kvadrat. Det första, så har vi ett minustecken. 2 gånger 3 är 6. Och sen så blir det y gånger x. Minus 6 xy. Och slutligen plus den här sista i kvadrat. Nu ska vi se, där har vi den. 3 gånger 3 är 9. Y gånger y är y upp till 2. Så har vi en till här. Det är ett minustecken. Då blir det andra kvadreringsregeln. Då tar vi den första här. A i kvadrat. 3 gånger 3 är 9. X gånger x är x i kvadrat. Sen har vi ett minustecken. Då ska vi ta 4 gånger 3. 4 gånger 3, vad är det för någonting? Det är 12. Och sen gånger 2, det är 24. Och sedan när vi multiplicerar här också, så hade vi med x. Så minus 24x. Och sedan ska vi ha b kvadrat. B är 4. 4 gånger 4 är 16. Sen har vi den sista, det är ett plustecken. Då blir det den första kvadreringsregeln. X i kvadrat plus, då ska vi ta x gånger en halv och sen gånger 2. X finns ju med i alla fall. Och sen så blir det en halv gånger 2, det blir ju 1. Så det står 1x. Men man skriver inte ut 1x, utan det är bara ett x blir det där. Och sedan, så den sista där, det är en halv i kvadrat. Och då kan vi se så här. En halv i kvadrat. Detta är lika med detta. Det är lite potensregler och sånt. 1 i kvadrat är 1. 2 gånger 2 är 4. En fjärdedel blir detta då.